Nej, men hej på er. Idag har varit att vakna ganska sent. Klockan är alltså 10:11 så här på måndag förmiddagen och det är dags för årets veda. Vlog Every Day in August är precis vad det står för. Amerikansk förkortning. Och det betyder alltså att man ska vlogga varje dag hela augusti. Jag tänkte försöka att haka på det här i år. Vad händer idag då? Ja, vi ska iväg till Rättvik och spela ikväll och jag vet inte om det hörs när jag pratar nu, men jag är ganska hes, jag har ont i halsen och är lite osäker på hur sjutton det kommer att gå ikväll. Men vi får väl se. Ja, men då har jag hamnat vid busshållplatsen i Storvik och ja, väntar på 41:an mot Sandviken. Jag ska bli upphämtad av Kalle Gustafsson. De har klivit på bussen mot Sandviken, linje 41 från Storvik. Ja, den går från Hofors egentligen, men jag kliver på i Storvik. Jag ska sitta här och åka igen 20 minuter ungefär mot Sandviken. Nu är nästa hållplats promenaden. Jag ska strax kliva av den här bussen och börja promenera mot vår platina lokal. Så där, då har jag klivit av linje 41-bussen och ska byta till Platina-buss, eller på att säga, men som jag sa tidigare, Platina-bussen är ju trasig, det är något problem med batteri, så att nej, vi ska åka någon helt annan bil idag som ska vara hyrd någonstans. Ja, så är det med den saken. Vi ska alltså åka till Rättvik och spela på bröllop ikväll. På campingen i Rättvik. Det är Classic Car Week i Rättvik också, så att man får nog se en del gamla bilar. Nu så, nu är jag framme vid Platina-lokalen och ska gå in här och... Så, där är dörren öppen. Nu kan vi vandra in här i korridoren och vidare bort till våran lokal. Jajamensan, nu har jag kommit fram till våran Platina-lokal och ska packa i lite mer grejer i väskan. Sen är det bara att åka då. Så där ja, nu är vi framme i Rättvik och ska spela här på bröllop ikväll. Trevlig liten camping det här. Ska se här, när jag vänder mig åt det här hållet så ser ni Rättviksbacken i bakgrunden och lite stugor och ja. Nu ska vi börja rigga. Slut på kvällen den 1 augusti. Min första
Veda-vlogg. Det kommer en till imorgon. Tack för mig.